Hur mår du? Sådär faktiskt. Okej. Okay. Mm. Varför mår du sådär? För att jag tyckte att det var tråkigt att du la fram det som du gjorde igår på rosceremonin. Okej. Okay. Jag kände att jag var tvungen att lägga fram det så. Framför alla? Framför alla, ja. Jag känner bara, för det första, har du någonting att berätta för mig som du känner att du har gjort på något sätt, eller? Nej. Okej. Okay. Igår, efter minglet, så hörde jag någonting som jag tycker är väldigt oroväckande. Det du har gått och sagt till Arka att ni kommer vara toppen här, men det är lugnt. Jag väljer Felix. Gått till Johanna, sagt vi kommer vara toppen här, men det är lugnt. Jag väljer Simon. Jag tycker det är tråkigt att detta kommer upp igen, för att det var sånt som vi hade lagt bakom oss. Fast det är ingenting som är lagt bakom, för det är ingen som har sagt någonting till mig eller till Felix. Nej, jag vet. Det här är ju liksom inget. Nej, men och detta är inget jag har sagt. Det är därför jag tycker det är så tråkigt. Det finns ju två sidor av myntet, eller hur? Du kan ju inte bara höra en grej och sen... Men det gör jag inte, det är därför jag kollar med dig. Men det känns fortfarande inte som att det är ett ärligt svar. Men det är ett ärligt svar. Simon, jag har inte sagt det. Jag kan inte säga så mycket mer. Jag vet inte. Jag vet inte vad du vill ha för förklaring. Alltså, jag vill egentligen bara höra sanningen. Och jag känner att jag inte får sanningen av dig. Men jag vet ju inte, alltså, jag har inte sagt detta, så jag har så svårt för att typ så här ge dig en förklaring. Vart kommer det här ifrån då? Ingen aning. Det kan ju inte bara komma från luften. Nej, men fast du har ju hört det från någon, så det kommer ju inte från luften. Och grejen är att här inne i huset, alltså, det har varit så mycket skitsnack om dig. Och jag har valt att inte lyssna på de sakerna, för att jag känner typ att jag vill lära känna dig som person själv. Och därför tycker jag det är tråkigt nu att du lyssnar på en säker källa, som du säger. Och inte ens ger mig en chans att få förklara mig. Och jag vet att folk här inne har liksom sprungit och sagt bara, ah, Lin kan inte bestämma sig vem hon vill vara med och bla bla bla, typ så här. Och jag är inte den enda som tackar ja till två rosor. Nej, självklart inte. Det är ju fler som gör. Ja. Och om jag nu har sagt någonting som har misstolkats fel, alltså, då är det jättetråkigt. Men jag har inte menat de sakerna på det sättet. Så jag tror att det hela handlar om att jag i så fall har lyndat mig in i någon så här grej, att jag typ har liksom brytt mig för mycket om att inte de andra ska bli, ja men, ledsna kanske, jag vet inte. Och det är för att jag är sån som person, alltså jag bryr mig väldigt mycket om hur andra känner. Och det är väl min nackdel då, det är väl det som har skjutit mig i foten då. För det handlar ingenting om att jag vill vara elak mot någon. Gå ifrån. Nej, kom hit. Nej, men nu känns det som att jag gråter bara för att jag vill att du ska trösta mig med det. Nej, så gör jag gärna. Jag vet att jag sabbat till det nu. Jag blev så stressad nu när jag inte kan förklara mig. Jag förstår absolut att det har blivit som det har blivit. Och att jag skulle varit som jag varit från första början egentligen. Tyst. Och inte öppnat upp mig för någon. För att öppna upp sig för någon i de här sammanhangen blir till en nackdel. Jag är alltid glad för de andra tjejerna när de kommer tillbaka från dejt och lyssnar på vad de har gjort och vad de känner. Jag vill inte såra någon. Och därför så har jag skyddat mig själv genom att kanske säga typ att jag inte vet typ vem. Jag vill inte säga öppet typ om jag känner mer för dig eller Felix, för jag känner inte att de andra har med det att göra. Och därför så kanske jag är typ så här blandad i vad jag säger till folk, för att jag vill inte såra någon. Och visst, det kanske är dumt då. Det är jättejobbigt att se någon ledsen, det tycker jag. Oavsett om det är Linda eller någon annan. Men hon blev verkligen jätteledsen. Och hon kanske har sagt de här sakerna, men att det kanske kom ut lite fel eller uppfattas fel. Och det är väl kanske därför hon reagerar så starkt känslomässigt. Från och med nu så kommer jag hålla saker för mig själv. Om du så då? Ja. Det. Håll det så här. Håll det där. Sitt inte och prata med någon annan om någonting annat. Utan det du känner, det känner du. Mm. Som sagt, du är inte här för att skaffa kompisar. Du är här för att träffa antingen mig eller Felix. Mm. Låt det vara så. Mm. Och så har du sjukt bra på dejterna. Mm. Och så släpper du allt annat jävla skitsnack. Mm. Det här fucking drama som alltid äger rum. Precis. Och jag är inte den som den. Jag kan ge folk andra chanser också. Men
jag vill inte höra något mer sånt här igen. Jag vill inte, för det här tar min energi, mm. det tar min kraft och det tar mina val mm. som jag var helt hundra på att göra idag. Mm. Vilket jag känner är väldigt jobbigt att ha nu när du får förklara det. Mm. Så gör inte om det. Nej. Nej, men okay. jag fattar inte. Jag har lärt mig jättemycket av det här. Bra. Mm. Är vi överens om det då? Mm. Så gör vi nu. Ska vi sopa under banan? Jag sopar igen under banan och det jag har lärt mig är att jag håller saker för mig själv. Jag ska inte prata om saker högt, för jag är som sagt här för dig och Felix och inte för några vänner. Så tar vi det därifrån. Det var ändå skönt att få prata med henne. För det har varit viktigt att höra vad Lina har haft att säga och hennes tankar kring allting. Jag hoppas att hon vänder till någonting bra. Det hoppas jag. Jag tycker om Lin. Det gör jag. Kanske inte hennes sätt som hon har använt sig av då, i sånt fall. Men alla kan ändra sig. Ska vi gå tillbaka till de andra eller?